Då står jag med Niklas Rautianen och Pelle Isgren efter matchen. Och vi lovade ju att vi skulle sammanfatta matchen nu efteråt. 2-0 slutar den till Värmboll. Får vi börja med att gratulera Niklas? Ja, tack så mycket. Om du betygsätter eran insats, vad ger du då? 1-5? Ja, 3 kanske. Ja, vi vinner med 2-0 och håller nollan. Samtidigt tycker jag väl man kan begära lite mer i de tekniska bitarna i passningsspel och mottagningar och ja, tillslag, passa gå och sådär. Men ja, vi vinner med 2-0 och ja, 3 är gott betyg. Mm. 3 så tycker jag nästan att du är ganska generös ändå. Det känns som att ni kan bättre. Ni spelar nästan av matchen, känns det som, när ni får 2-0. Det blir väl lite så. Vi hade ju en match mot Assyriska i kuppen med. Och så det juniorlag var i kuppen, ledde med 2-0 på avstånd med. Det såg ungefär likadant ut då, att vi nästan slutar spela helt i andra halvlek. Mm. Så ja, jag håller med dig där. Ja. Pelle då, vad ger du KSK för betyg? Jag måste ge oss högre då. Såklart, jag tycker absolut att vi är värda 4. Det hade ju varit lite skönare om vi hade kunnat få in en boll. Vi har ju någon, Simon har ju ett bra läge i första när han snor bollen, och sen så har vi ett bra, två bra chanser i andra tycker jag, när vi dels Oroskovic lägger bollen på bortre när Sjöholm precis är på väg att sätta dit den, och Simon försöker med något liknande som Ulla tog till Sund och vrida in den i bortre hörnet. Men alltså, vi spelar ju bra efter vad som förväntas av oss egentligen. Det är klart, Värmland ska ju vara bättre än vad vi är. Så vi får ju tvungna att ligga lågt och ligga och fiska lite grann på våra chanser. Men absolut en 4. Ja. Hade vi gjort mål, som sagt, jag satt lite spänning, då hade jag kunnat bli 5. Ja, ni krigar bra. Det är en bra krigarinsats, det tycker jag. Yes. Niklas, om du tar oss genom matchen då. Första halvlek. Ja, det börjar ju med att vi dräller och Simon och Karlsson får friläge från nästan halva plan då. Så ja, där ska det väl nästan vara 1-0 då. Sen, ja, jag vet inte, vi har ju mycket boll i första tycker jag. Vi hittar ju ganska stora hål tycker jag. Antingen, beroende på, antingen i spel lika 2 då, mellan Kosovs mittfält och backlinje, eller att vi satt den lite bakom då tycker jag. Men vi skapar väl inga riktiga heta chanser tycker jag. Men sen gör ju Kello 1-0 på nick och sen kommer 2-0 lite enkelt direkt samma, efter samma minut då. Så då blir ju jag ska inte säga att den blir avgjord då, men vi får ju matchen dit vi vill då. Mm. Går luften ur det lite då tycker du Pelle när det blir 2-0 målet där? Jag vill inte säga det här, för jag tycker att vi skärper ju till oss ordentligt. Alltså det är två defensiva misstag här. Det är inte så att Värmboll rullade upp oss efter noter och sen satte dit den, utan det är en fast situation och de har ju stora pjäser, tunga pjäser som är bra i luften, och då är ju alltid det farligt. Och sen så stod det lite grann med bollen strax utan straffområdet, och det får vi betala dyrt för. Men sen tycker jag absolut att vi skärper till oss, vi håller ju nollan resten av matchen sen, men framförallt fram till halvtid. Och det är lite gnälligt i Värmboll, de kanske inte riktigt får det här speltempot som de vill ha mot oss. Utan vi ligger lågt och försöker försvara oss mot så kan. Ni skapar inga öppna chanser direkt, tycker jag inte faktiskt, i Värmboll. Även efter målet, även om ni äger mycket spel efter målet, så skapar ni inte de där riktiga chanserna. Nej, jag håller med. Det är lite för dåligt jobb utan boll att ta löpningar. Samtidigt som den som håller bollen vill gärna ta alldeles så många touch, tycker jag. Mm. Så man spelar enkelt och ta en ny position, lite fotbollens grunder liksom. Vi gör det alldeles för svårt för oss tycker jag. Ja, och det var lite där vi pratade om innan, att ni skulle dra upp tempot och kanske hålla få touch då, men det blev inte riktigt så. Nej, vi ska göra det mycket bättre tycker jag. Andra halvlek då? Ja, den tycker jag inte speciellt bra, i alla fall från våran sida. KSK har väl lite kontringar som skulle kunna bli något, men det är mer att ja, vi anfaller mycket folk tycker jag, så blir det ju ytor att anfalla på. Men nej, andra halvlek tycker jag inte så bra från vår sida. Pelle, andra? Ja, inte så mycket. Vi sa att vi var tvungna att flytta upp, va? Vi kan inte vara riktigt nöjda med att vi ska förlora med 2-0 under halvtid, så vi sa att vi skulle försöka flytta upp det lite till så att det kanske kommer lite högre upp i banan och så. Men det blir ju lite grann som vi först, att vi får ligga och vänta på att de flyttar upp mycket folk, kommer i långa anfall. Och sen så får vi hoppas på att vi nyper en lång boll kanske till en av våra antingen yttrare eller anfallare då.
och får en chans på det sättet. Då. Vi har ju, jag säger det, det låter också lite konstigt att säga, men jag tycker vi har två riktigt bra anfall i matchen som sådana här resulterar då. Som sagt, en riktigt nära mål och sen Simon Scott då, som är riktigt farligt. Men annars, de kontrollerar ju såklart, rullar boll och gör det svårt för oss. Innan matchen då pratade du om att nyckeln kunde vara Sanjin, att han kunde vara stark och hålla ifrån och hålla i bollen, ja, där uppe. Men det blev ingen Sanjin idag. Nej, han var tvungen att åka hem på grund av lite, lite familjegrejer. Mm. Så att han försvann redan innan matchen. Men det var bara så att han skulle inte ha börjat ändå. Utan det var Poppe som skulle ha börjat då, Pontus Eriksson. Mm. Och sen kunde Sanjin ha kanske kommit in då och kört en 32 eller sånt. Mm. Men tyvärr inte. Mm. Niklas, om du betygsätter spelarna i KSK, är det någon du vill lyfta över de andra? Ja, jag tycker Kalle Isgren, han är duktig. Men det har man ju väntat länge. Han är ju bland annat bättre i hela matchen igen, tycker jag. Sen jag tycker ju Robin Gustafsson tycker jag är ganska aggressiv och bra försvarsspelare och jag är ju blir han bortgjord, så då slänger han sig och panikbryter. Jag tycker han var duktig. Jag ska säga att han var helt sjukt taggad inför matchen, så att han var liksom, bara glödde ögonen på honom. Så kan, men sen kom ju kampen i typ, efter varit en timme eller någonting sånt, så då fick han betala för det också. Sen tycker jag väl både Oscar och vet du han, Gurra gör det bra bak, tycker också stabila. Sen ja, jag tycker Ivarsson kommer in som vänsterback, andra tycker jag faktiskt är bra. Mycket gamla värmbolar. Ja, de som var bra tycker jag. Sen Pelle också, han vet vad man får och är också duktig. Ja. Jag räknade innan när vi hade matchsnack inne, jag tror det var 13 stycken som har spelat i värmboll tidigare. Jag tror det var Oscar Sjöblom. Då han har spelat i ungdomslaget. 14 då. Mm. Kan det vara Oscar då? Som inte har spelat i värmboll sedan tidigare. Nej, så det är klart, det är lite färgat. Man kämpar ju lite extra då man vill trycka dit. Framförallt de kompisarna som man känner ju alla. Mm, ja. Så det blir lite roligare då. Jag håller med annars om betygssättningen, Niklas. Jag tycker nog att Kalle Iska, jag skulle säga att han var bäst på plan faktiskt. Tycker jag nog. Pelle då? Har du någon du vill lyfta i värmboll som du tycker var bra där? Jag tänker, det var så många som hade så mycket boll. Marcino är ju duktig med bollen på fötterna där. Jag tycker vi försökte ta honom rätt så hårt, men det var inte alltid vi hann upp. Det låter ju jättetaskigt att säga att jag kanske inte tycker att någon var så där jättebra. Men det spelar ju ingen roll i och med att laget i stort är så bättre än vad vi är. Så det blir svårt att ta ut någon. De rullade på bra, tycker alla. Mm. Killen du har bredvid dig då, Niklas? Han är ju alltid bra. Mm. Kolla på poängligan som de vinner. Så att, jag menar, men idag kanske inte han behövde ägna sig så mycket åt det som just han är bra på. Starkt försvarsspel och så. Sen vet vi att han driver upp bollen och sätter den hårt. Så att han är alltid nämnd. Han behöver inte ta med. Ja, men jag håller med. De matcher jag har sett dig, Niklas, så är det minst 4 plus. De A-lagsmatcherna jag har sett så är det ju en riktigt bra back. Alltså. En riktigt duktig fotbollsspelare. Men vad har vi mer att säga om dagens match? Att jag tyckte var rätt. Ja, men det gjorde du. Fast det är halvtidsresultaten fel. 0-0 i paus, 2-0 så här. Nu var det tvärtom. Det stod 2-0 i paus, okay. Och sen 0-0 i andra. Ja. 1-2-2. Ja, men det är rätt. Och det var nog en bra analys egentligen. Att det skulle vara krig och ställningskrig i första, men sen att ni skulle gå ifrån. Men jag tycker i andra också, eran kondition borde ha tagit ut sin rätt. Jag skulle tro att ni har minst dubbelt så många träningstimmar jämfört med KSK. Jag vet inte. Ja. Ja. Ja, men då får vi tacka för den här gången, så får vi se när det blir nästa derby då. Yes, tackar. Bra grabbar. Klass då? Vad törs du säga? Ja, jag tror det kommer bli max ett mål i första halvlek, tror jag. Jag har sett KSK mot både IFK Eskilstuna och Bissarna genom åren, och de var ju visserligen andra spelare, men man har ju stretat mot bra. Och vi mötte AIK för något år sedan, så vi hängde med också första halvlek. Så ja, 0-0 i paus då, sen förhoppningsvis hänger vi 2-1. Mm. Det gäller att ni driver upp tempot som sagt och lyckas med det.
första världskriget var slut och vi en liten järnvägsknut slöt människor sig samman till en klubb. Och på en vall utanför stan byggde man en plan och aldrig någonsin skulle man ge upp. Så låt röda hjärtan slå, låt röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi segra, ska vi stå. Låt röda hjärtan slå, röda hjärtan slå. KSK. Och med lacknistan som boll, talang och full kontroll, togs i band in till toppen och vann guld. Det blev ett och det blev två, och man spöar brukets blå. Och det tredje kom när Broberg föll omkull. Så låt röda hjärtan slå, låt röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi segra, ska vi stå. Låt röda hjärtan slå, röda hjärtan slå. På Backavallens äng spelar stans bästa gäng. Sport skulle vinna djur och skur. Det gick upp och det gick ner, men man ville alltid mer. Och det var extra skönt när Värmbå låkte ur. Klubben växte och blev stor för de som lever och bor i orten där Kullberg slog sig ner. Och med stolta 100 år har de visat att det går. Tillsammans så orkar vi mer. Så låt röda hjärtan slå, röda hjärtan slå. Tillsammans ska vi segra, ska vi stå. Så låt röda hjärtan slå, röda hjärtan slå för KSK. För KSK.
Thank you.
Grattis! Oh!
Otroligt faktiskt. Thank you.
Alltså, sa han det också? Ja, vill han träna med oss eller? Och spela Division 7? Det borde väl kunna gå bra, men det är ju problemet är när presidentsonen och gänget kommer. Vi ska hantera det, de får bestämma. Sa du det till Abdel?